Ja, det är väl nästan det näst största man kan vinna på hemmabanan. Det är ju derby och det är Hugo Åbergs. Dit har vi en bit kvar, men det här är väldigt stort och ja, vi ska försöka försvara titeln från i fjol. Många av de här som du konkurrerar med har runt 30, 40, 50, kanske till och med 50 ettåringar när, så att säga, säsongen drar igång. Jag kollade upp det här, du hade 10 stycken. Ja, jag tror vi hade 10-12 stycken ettåringar som vi började med. 10 stycken? Ja, någon har kommit in lite senare också, men ändå hunnit fram till start. Men vi har byggt en träningsanläggning som är anpassad just för unghästträning. Både en väldigt fin rundbana och sen jobbar vi med lösdrift där hästarna får vara ute och får verkligen vara hästar. De rör sig fritt och tränar mycket själva och ja, det fungerar väldigt, väldigt bra. Så att vi har tänkt till där och byggt ut efter hästen. Vad är du mest stolt över? Ja, det är den höga träffprocenten vi har vad det gäller både hög kvalsnitt på tvååringarna och högt deltagande i antal starter också. Det är så att vi ligger på en 50, 60, 70% varje år utav tvååringar som startar. Vilken häst tror du att du kommer köra själv i finalen? Det är givet, jag är med och deläger Good Vibes. Jag måste sitta upp bakom den. Jag får köra mot det där jag har ekonomiskt intresse. Så att Good Vibes måste jag köra. Så att Peter Ingves naturligtvis som skötte Island i Sisu på bästa sätt. Han kör den i finalen och sen får vi se till att leta bästa möjliga kurs till Felix Olander. Hur var det att passera mållinjen som ett och tvåa i det här försöket? Det var mycket, mycket skönt. Har tanken slagit dig någon gång att testa i USA? Ja, det är en bra bit dit och vi har ju familj och har ju precis för 2 år sedan byggt en ny gård och så att, men det är klart någon gång har man lekt med tanken, men jag är inte så supergammal än så att det finns nog tid för det också. Men det kan bli aktuellt för dig. Ja, det kanske vore kul att prova med någon häst, träna upp den på hemmaplan och sen sticka över med den och prova att tävla där borta. Grattis, Per. Tack för det. Det går inte att göra annat än att gratulera och det till ett koncept och den här nybyggda gården som verkligen fungerar, eller hur? Ja, det passar hans koncept, det är det som är viktigt. Man hör att han är rör också på rösten. Ja, han är nöjd med resultatet. Snabb start 4, Kirsi Boko. Med där invandet 1, Eloisa. Kommer även 7, Beware Kronos. 4, 5, Samaritana. Som dock finns en bit ut i banan innanför den. 3, Queen Ratsebuts. 4, Kirsi Boko. I ryggen 1, Eloisa. Sedan på innerspår duon 7, Beware Kronos. 9, Tildexpress. I andra spår 5, Samaritana bjuder ryck till 3, Queen Ratseputs. Tredje ytter då för 10, Bring Me Wine. 500 km tiden, den är 10,7. Galoppar vi även haft för 8, Babsan Kronos i ensamt majestät. Här med drygt 1400 meter till mål, 4, Kirsi Boko. 30-talet meter, må hända mer ner till övriga. Där 1, Eloisam finns på innerspår liksom 7, BOR Kronos. Där i andra 5, Samaritana. 3, Queen Ratseputs. Utvändigt som 3, 10, Bring Me Wine. 4 ytter, 11, Alien Hill. Och har ledande 4, Kirsi Boko. Travat 1 kilometer, tiden 13,9. Där som 4 på innen, 9 till Express. Avslutar, det gör invändiga 6 Hövingsåra. Alltjämt en klar ledning för ledande 4, Kirsi Boko. En bit ner till 1, Eloisam. Utvändiga 5, Samaritana. Där som 4, 3, Queen Ratseputs. En bit ner 10, Bring Me Wine. 11, Alien Hill. 4, Kirsi Boko har travat 1500, gör det på 20 meter i tiden 14,2. Håller en dröjning just nu till utvändig 5, Samaritana. Invändigt läge till Eloisan, 3, Queen Ratseputs. Där i andra spår. Längre ut i banan, 11, Alien Hill. Här i mitten av svängen, 4, Kirsi Boko. 5, Samaritana. Försöker en bit i banan, gör 3, Queen Ratseputs. 11, Alien Hill. Nu är de här vid upploppets början. 5, Samaritana, 3, Queen Ratseputs, 11, Alien Hill provar. 5, Samaritana, 3, Queen Ratseputs, Moni Närkamp kort bit kvar. 5, Samaritana före 3, Queen Ratseputs, Samaritana!
Widman sätter dubben och han dallrade inte på manschetten inför avslutningen. Han är säker Widman-pojken. Han verkligen dominerar Widman. Det var ett fint lopp. Det blev lite vask i Shibuoku nummer 4 här i ledningen. Men vilken fin häst det är här. Samaratana, Reddy Cashmer, Striking Sabla som morfar. Jag trodde Jorma skulle kliva förbi, men det var inget snack. Det blev nästan en halv längd innan det var klart. Och mycket bra jobbat. Till och med Mika Fors. Och det var Queen Ratsipus emellan att tvillingen skulle sitta också. Ja, hon är inte seg, Elin Hilda. Men det är klart det var bra hästar hon mötte. Så att man kanske ska vara nöjd med tredje platsen. Ja, nästa gång. Ja. Widman, grattis till dagens dubbel. Vad säger du om loppet? Ja, det blev ju snarlikt det vi såg på Egersro för en stund sen, tyckte jag. Eller hur? Ja, en hare där framme som drog iväg. Hon fick ju vandra den tunga vägen och det är klart att hon blev rejält synad. Men nu är det ju säkert många med mig som är övertygade om att hon är riktigt bra. Det här är en kulltopp, tror jag. Widman, tack för idag. Vad tycker du var bäst på Solvalla? Ja, vad hade vi? Jag tycker ju Nurmos vinnare, dels den här avslutningen, men även den här Chiro, det var ju två riktiga topprestationer helt enkelt. Från fina treåringar, så att sånt gillar vi alltid att få se här på onsdagarna. Så är det definitivt. Tack så mycket och kör försiktigt. Samma. Vi laddar Stefan och det är för lottningen till finalen av svensk uppföljningslöpning såklart.